Tjena och välkomna. Just nu är det så att jag är förkyld och har haft feber några dagar och sånt. Så jag har inte orkat spela in några sketcher eller någonting sånt. För ja, jag har inte haft energi till det. Så jag tänkte jag ska reagera på mina gamla klipp. Mina första sketcher som jag någonsin gjorde. Jag kan inte prata så högt som ni märker. För dottern ligger i rummet bredvid. Och hon vaknar väldigt lätt. Gillar ni detta så tumma upp. Kommentera vad jag mer kan reagera på. Så kör vi. Hej och välkommen till köpvadvill.com. Idag ska vi berätta... Vänta lite. Det är ändå ganska roligt att man kollar på klippet. För man ser greenscreenen. Den är helt... Alltså den är jättedålig. Det suddar i sidan. Och sen är det ganska roligt att man lyssnar på röstläget. Hej och välkommen. Idag så ska vi då kolla på några medel som... Där. Ja, vi fortsätter. De ett erbjudande gällande pulver som hjälper dig att bygga dina muskler. Vi har med oss några del... Hjälper dig att bygga dina muskler. Dagar som ska berätta om det. Det funkar riktigt bra. Du kommer inte bli besviken. Innan kom jag inte någonstans i livet. Nu kan jag köra vad jag vill. Tack vare ert medel. Alltså det är skitbra medel alltså. Alltså det har fungerat väldigt bra för mig faktiskt. Det jobbar jag bara att trycka upp till röven varje gång en deciliter pull. Ja, till bilen. Ja, det är väl reklam för bilen. Jaha då, jag skulle vara till andra studion. Vadå? Drickare? Med mjölk? Sover det bra så eller? Jag har så ont i magen av detta medlet. Att det inte... Ganska roligt ändå att greenscreenen var borta i sista klippet. Och sen, ja, bilden var inte det bästa. Jag visste ingenting om redigera eller vad, hur kameran skulle vara eller ljussättning eller någonting sånt. Men ja, där hade ni en bland de första som jag har gjort. Kan se om jag hittar några fler att titta på. Ja, jag har hittat en till här. Det handlar då om två bröder som, ja, den ena är väg och festar och den ena bror förlor, så han... Den ena brodern vill då att han ska komma och festa med honom, men han skyller på att han är sjuk och han är då, ja, vid sidan om. Han är på, alltså han är på fest hos grannen, men det förstår inte han då. Och jag sa till honom, lägg ner med det snacket. Oj, men det brusar mycket. Jag kunde ju verkligen ingenting om kamerainställningen i alla fall. Och han ängrar sig direkt. Så jag sa till honom sen att... Vänta lite. Det är min bror. Alla ska vara tysta. Tysta. Oj. Tjena. Johan här. Vänta lite. Det var det jobbigaste med den kameran jag hade innan. För den, när den fokuserade så kom det ett... Alltså det ljudet, så det förstörde väldigt mycket. Jag kommer inte ihåg vad det var för kameran jag hade faktiskt. Jag är osäker, men... Ja. Läget. Jag kan inte komma idag. Jag mår sjuk. Är du sjuk? Jag mår sjuk. Det är ganska roligt för där skulle andra skratta. Det skulle vara fler på festen som skulle skratta där. Så jag glömde ljudeffekten där för det första. Och för det andra så hör man folk i bakgrunden fortfarande som inte ska höra. Som skulle vara tysta. Ja, det var ju synd. Aj. Sen så gick jag vidare bort mot stationen och så startade musiken igen. Vack som grannen har fest igen. Ja, det var den biten där. Kan se om jag hittar något mer. Förresten, följ mig på Instagram. Ni kan se det på min banner. För jag släpper ofta små sketcher där också. Jag tänkte nu kolla på en av sketcherna här som jag släppte där för, jag vet inte när det var, julas. Jag står där i 1 december. Ska vi se på den? Ja, och då sa jag, julen tar ju lusten om mig. Ja, och sen vet ni hur det går för Lucia i år. Ja, det går ju lysande. Detta var du allting för denna gången. Tyckte ni detta var intressant så gör jag gärna fler sådana här klipp. Annars så skiter jag i det.
Och jag ber om ursäkt för att jag inte har så mycket energi. Men jag är som sagt sjuk och dottern är vid sidan, i rummet sedan om, så jag kan inte prata så högt eller vara speciellt livlig. Men tack för att du tittade. Sköt om er. Ha det bäst. Tjoo.